Tjalla bys, välkommen till en ny video. Idag är en challenge. Den videon kommer absolut inte innehålla några bottenchips eller något skit. Vi ska sten, sax, påse om vem som ska dricka en skitäcklig dryck. Vi kör bäst av 3. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Kör. Vad tar det? Men det kom inte ens något i. It was at this moment that he knew. He fucked up.